Det var här med Adventure Riders för 15 år sedan. Jaha. Var det? Ja, det var det. Och då, ja. Var det 15 år? Ja, det är väl 12-15 år sedan. Time to go. Hoppa i spat nu då. Ja, hoppa i vattnet. Ja då.
kan hitta något, en lucka kanske att komma igenom. Det tog max 2 ton eller vad det var. 2,5 ton. Det är ju inte ens samma. Nej. Inte ens efter middagen. Jag kan ta den lite.